skriver evangelisten Sankt Matteus. Vid den tiden sade Jesus: om din broder har gjort dig någon orätt, så gå och ställ honom till svars i enrum. Lyssnar han på dig, har du vunnit tillbaka din broder. Men om han inte vill lyssna, ta då med dig en eller två till, för på två eller tre vittnesmål ska varje sak avgöras. Om han vägrar lyssna på dem, så tala om det för församlingen. Vill han inte lyssna på församlingen heller, betrakta honom då som en hedning eller en tullindrivare. Sannerligen, allt ni binder på jorden ska vara bundet i himlen, och allt ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Vidare säger jag er, allt vad två av er kommer överens om att be om här på jorden, det ska ni få av min himmelske fader. Ty där två eller tre är samlade i mitt namn, är jag mitt ibland. Så lyder det heliga evangeliet. Lovade Kristus. Halleluja. Halleluja. Nåd vare med er och frid från Gud vår Fader och Herren Jesus Kristus. Amen. När vi nu så här i slutet av kyrkoåret går mot de avslutande dramatiska söndagarna med rubriker som Den yttersta tiden, Vaksamhet och väntan, Kristi återkomst, får vi inte glömma bort att söndagarna före har mycket innerliga och själavårdande teman. Förra söndagen, som av praktiska skäl fick vika för alla själars dag, handlar det om frälsningen. Och idag heter det alltså förlåtelse utan gräns. I vår tid diskuteras ofta syndabekännelsens vara eller icke vara i gudstjänsten. Den kan anses som stötande och exkluderande, menar man ibland. Men handen på hjärtat, många moderna människor som inte anser sig behöva någon förlåtelse går ju omkring och mår dåligt. Och detta alldeles i onödan. En känd teologiedoktor i etik här i Lund utbrast helt nyligen i en artikel om nya kyrkliga media att hon längtar efter rökelse och en rejäl syndabekännelse. Vi moderna och individinriktade människor förväntas alltid att ligga på topp på något vis. När man ska vara då så duktig, så vill man ju inte tala om sitt behov av förlåtelse och upprättelse och sådant. Ett behov som vi vet är lika gammalt som människan själv. På 90-talet gjorde Clint Eastwood en västernfilm, en i mitt tycke mycket bra sådan, som på svenska fick titeln De skoningslösa. Men på engelska heter den alls inte så. Där heter den faktiskt Unforgiven, oförlåten. Man tänker väl på svensk botten att en korrekt översättning inte skulle sälja så bra, eller att ingen ville höra talas om just oförlåten. Filmen handlar om några gamla mer eller mindre skurkaktiga typer som alla bär på ett dåligt samvete. De har förut begått brott, de har dödat och de har svårt att leva vidare med det där. Och under filmens gång här, på krintans vis och manér, så gör man upp med sitt förflutna. Det framgår att de längtar efter förlåtelse och upprättelse och vill kunna börja om på nytt igen. En av antihjältarna, för det får vi väl kalla dem, får till sist ett liv värt namnet. I Jesu namn erbjuds vi alltså förlåtelse. Detta är verkligen evangelium för oss alla. Detta är något mycket angeläget, mer än bara ord,
mer än en enkel ursäkt. Martin Luther King satte ord på det där när han sa: förlåtelse är att göra en vän av en fiende. Sannolikt var han inspirerad av Paulus, som i sitt andra brev till Thessaloniki ger instruktioner om hur man i församlingen där ska behandla den som handlat fel. Paulus skriver: betrakta honom inte som en fiende, utan tala honom till rätta som en broder. Vi finner samma omsorg och värme i Jesu ord till lärjungarna i dagens evangelium. Bakgrunden till Jesu undervisning är lärjungarnas märkliga fråga: vem är störst i himmelriket? Vi minns där hur Jesus pekade på ett barn och sa: sannerligen, om ni inte omvänder er och blir som barnen, kommer ni aldrig in i himmelriket. Sedan talar han om vådan att förleda någon av dessa små som tror, och som var och en har sin egen ängel i himmelen som alltid ser den himmelske faderns ansikte, säger Jesus. Därefter följer liknelsen om det förlorade fåret, som när herden fann det gladde honom mer än de 99 som inte hade kommit bort. Man brukar kalla kapitel 18 här hos Matteus för kyrkoordningstalet. Det är helt enkelt en kort och konkret instruktion för kyrkotrycket. Jesu råd är enkla. Jesu råd här är klara. Ställ först den som felat till svars i enrum. Och om det inte hjälper, försök igen tillsammans med några andra. Och om det fortfarande inte hjälper, får man ta upp saken inför hela församlingen eller kyrkan. Det är verkligen en människovänlig metod som Jesus här förespråkar. Dra inte någon inför domstol i onödan, utan försök först att göra upp i godo. Men vi ser också att barmhärtigheten har en bortre gräns. Den som inte vill lyssna trots alla enträgna försök ska betraktas som en hedning eller tullindrivare. Att betraktas som det var naturligtvis inte smickrande. Men samtidigt så vet vi ju att Jesus åt middag med tullindrivaren Zacchaeus. Och vi vet också att han botade den kananeiska kvinnans dotter. Den himmelska rättvisa som Jesus förespråkar är alls inte att jämföra med någon jordisk rättvisa. Den himmelska har helt andra och för oss obegripliga måttstockar. Vi får en god beskrivning, tycker jag, den i Lasse Johansson Lucidors psalm som finns kvar i vår psalmbok, nummer 620. Lasse Lucidors skriver ju: domen fruktar jag väl stort, eftersom jag illa gjort. Men trösten jag ej glömmer, att min broder Jesus dömer. Jesus fortsätter sin instruktion till apostlarna med att tala om bindeln. Han inleder med ett sannerligen som förut, vilket markerar ordens tyngd och vikt. Allt ni binder på jorden ska vara bundet i himlen, och allt ni löser på jorden ska vara löst i himlen. Den uppgiften är en viktig del av uppdraget han ger apostlarna och den heliga kyrkan. Kyrkan ska leda själarna hem till Gud. På jorden är hon ett redskap genom vilket den gode herden söker sina förlorade får. Det finns alltså ett sammanhang mellan det som sker på jorden och det som sker i himlen. Kyrkan är, eller åtminstone borde hon alltid vara, styrd från himlen. Och så ber kyrkan i alla tider: ske din vilja, så som i himlen, så och på jorden.
Följdriktigt markerar Jesus också bönens och förbönens stora betydelse. Allt vad två av er kommer överens om att be om här på jorden, det ska ni få av min himmelske fader. I Jesu namn får vi kraft att bära, vi får kraft att stötta varandra. I hans underbara namn blir det omöjliga fullt möjligt. Och inte minst är det på det viset då han ju lovar att vara med oss i alla situationer. Där två eller tre är samlade i mitt namn är jag mitt ibland. Till sist, att tro på Jesus Kristus, det är att leva i och av hans förlåtelse. Det är de troendes styrka. Vi är ju alls inte syndfria, det måste vi erkänna. Men samtidigt låter vi oss i trons namn ständigt omformas av förlåtelsen som Jesus utverkade för oss på korset. Med Martin Luthers ord, simul justus et peccator. Vi är samtidigt både rättfärdiga och syndiga. Vi är som profeterna Jeremia och Jesaja uttrycker det, leran i krukmakarens händer. Herren kan omforma oss och göra något nytt av oss hela tiden. Så psalmisten träffade verkligen rätt när han utbrast: säll är den vilkens överträdelse är förlåten och vars synd har plånats ut. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Yeah.